Ja, hej och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av På djupet med Stefan Odelberg. Kvällens gäst är David Lindgren. Jag har tagit reda på allt om dig. Jag har sagt till våran ordinarie research-tjej att det här tar jag hand om. Jag har läst på i kyrkoböcker. Jag har läst på bakom mjölkpaket. Jag har läst allt man kan tänka sig. Okay. Jag har läst på nätet. Jag har läst överallt. Ja. Spännande. David, det är väldigt spännande. Ja. Mm. Du växte ju upp, David. Eller hur? Ja, det gjorde jag. Mm. I en liten by utanför Hässleholm. Utanför Skellefteå. Skellefteå, ja. Exakt. Du har två syskon. Ja, det har jag, men jag har också några till. Jag har fem syskon, så tre till. Så vi är totalt sex fler syskon. Men någonting har du två av. Ja, jag har två systrar. Exakt. Och tre bröder. Ja, just det. Du, du har ju utbildat dig också. Ja, i tidigt, tidigt får man ändå säga. Ända sedan du började skolan. Ja, precis. Ja. Du blev du har utbildat dig som sjuksköterska. Nej, det har jag inte gjort än. Nej, men du har utbildat mig till musikalartist. Just det. Artist. Men du har någonting med sjuksköterska har du gjort. Jag har jobbat i äldrevården har jag gjort. Just sommaren. Det. Exakt. Så, ja. Och det är en applåd på detta naturligtvis. Det är en film. Ja, det var fantastiskt faktiskt. Mm. Din musikaliska karriär däremot. Ja. Den tog fart ordentligt 2012. Ja, men det kan man nog kanske säga ändå. Ja, eller hur? Ja, för då medverkade du i Idol. Nej, i Melodifestivalen. I Melodifestivalen. Precis. Ja, precis. Ja, ja. Och det blev en hit såklart. Och det blev en hit. Ja, det blev det. Yes. Men sen om vi går in lite mer på djupet, liksom vad du gillar. Hockey gillar du? Älskar hockey. Ja, Björklövens matcher gillar du? Du sitter där och käkar nötter. Nej, inte jättemycket. Skellefteå AIK däremot. Skellefteå är de största rivalerna. Det är rivalerna. Så det var så fel som det kunde bli egentligen. Det var det. Aha. Ja, men vad just kul. Just på den punkten. Ja, just det. Men nötterna var rätt i alla fall. Ja, jag är inte allergisk mot nötter. Så, men popcorn. Popcorn och allting. Ja. Okej. Sista grejen bara. Det här kanske inte är sant heller. Men din granne påstår att du har knackat på hans dörr. Alltså du har gått in utan att knacka på och sett hans fru utan kläder. Ja, det är sant. Är det sant? Ja, det är sant faktiskt. Vad skulle du gå in och hämta? Nej, jag skulle låna någonting och så kom hon ut i duschen. Mina damer och herrar, han skulle låna någonting. Det här är David Lindgren, In på djupet. Bra! Ja!